What at? Not. Not Aya. Första oktober 2016. För exakt 500 år sedan var jag här i Västerås domkyrka. Och det var då det hände. Det var då jag började ramla genom tiden. Fram och tillbaka. Jag har sett människor. Jag har sett människor kriga, slåss och dö. Bara för att de inte vet hur de ska lösa konflikter. Nu får det vara nog. 2016 ska vara året då vi börjar. Då vi börjar hitta nya vägar. Men jag behöver eran hjälp. Det är ni som måste hjälpa mig. Att hitta sätt att kunna lösa konflikter utan våld. Sätt att kunna tala med varandra. Samtala. Det är det vi måste hitta. Ni måste hjälpa mig. Ni är mitt sista hopp.